Hallå allihopa, jag och det är jag här. Oj, nu ramlar jag bilen här också. Kanske inte så bra rolig bild här, men så. Men i alla fall, jag vill bara säga att jag byter namn till, det var P9CTX, den heter P9CTX, som sa det här namnet. Jag bytte till Facehallon, eller hans, eller min förre kommentar sa jag. Ni kunde skriva ett namn och då skrev man Hallon Face, men jag gjorde om Face Hallon. Så ja, nu heter jag Face Hallon på PowerShow. Förut hette jag Bubble, men nu heter jag Face Hallon. Så nu Face Hallon och Face Soda, tror jag var så. Så att bara ni kommer ihåg det och hejdå och tack P9CTX. Vi hörs, hejdå.